den Svenne! Det är jag som är Jarmo Präkkinen. Har ni haft en bra kväll? I så fall är det slut med det. För nu ska vi bli seriösa. Det här är Bastuklubben. Programmet där jag ska visa upp er Sverige från mitt perspektiv. Jag har funderat lite grann över vad det är jag egentligen hatar i ert satans patetiska land. Och det är allt! Det enda som är bra med Sverige är att det ligger nära Finland! Finland! Denna underbara plats där jag växte upp tillsammans med min mormor. Det är min mamma som också är min mormor. Fråga på det, Svenne! Jag har bara ljusa minnen från min barndom. Det var som en död skappräv i månsken. Vacker och satans fridfull! Mormor, kan vi inte gå hem nu? Jag är trött på att boxa järv. Sluta sata, helvetes unge! Vi har ju bara varit ute i 7 timmar! Men jag måste hem och göra matteläxan. Vad fan säger du? Mattes matte! Vet du inte att din far då gav just en matteläxa? Det var en hemsk, hemsk, jättehemsk dag. Din far var på väg hem från en vanlig dag på jobbet. Han hade strypt en älg, släckt 15 brinnande hus och... Vad jobbade han med egentligen? Det hör inte hit! När han kom fram till sitt hus gjorde han en fasansfull upptäckt. Någon hade möblerat om i hans hem. Möbler från Ikea. Någon har bytt ut min uppstoppade björn mot soffans sötis, sa han barskt. Och någon har bytt ut min satans knivsamling mot en filten gosalakom, skrek din far. Och någon har... Mormor, inte det här sagan om Guldlock och de tre björnarna? Guldlock? Vad fan är det? Nå, plötsligt uppenbarade sig gärningsmannen. Det var en järv. Din far fightades för sitt liv mot järvjäveln. Men järven hade ett hemligt vapen som din far inte var beredd på. Plötsligt slog han till honom med en matteläxa. Och din pappa, han dog på direkten. Och såklart var det en svensk matteläxa. Och därför hatar vi svennar! Jag vill verkligen gå hem nu, mormor. Och vad är det där som rinner där nu igen då? Jag vet inte. Perkele! Det verkar regna ur dina ögon. Satana, där kan vi prata lokala skurrar. Satana, Perkele! Vilken fin kvinna det är! Om jag hade varit svenne hade jag nästan blivit rörd. Nu ska vi prata barn! I Sverige är ni så jävla pjuskiga med era avkommor. Ni sämmer bort dem med veckopeng och pampitrang.